Det är säkert inte bara en gång som du har stött på motsvarande statusuppdateringar. Och vanligtvis reagerar man på följande. Man blir arg, man tänker sig inte efter och man delar det vidare. Den här uppdateringen har delats vidare nästan 3000 gånger. Men vad handlar det om? Vi har här Nina Salminen som påstår sig vara en medarbetare för kyrkan och har varit 5 dagar i Torneå. Där har hon hjälpt flyktingar under de här dagarna. Hon bildar sig en uppfattning om att dessa flyktingar har inte sett krig annat än på TV. Det är möjligt att hon själv inte har någon annan erfarenhet. Hon säger sig också ha blivit hotad på grund av att maten var dålig, övernattningen fyllde inte kriterierna och dessutom hade hon inte lämpliga telefonladdare. Och det är klart att sån här information sprids som en löpeld och skapar en attityd som vi knappast söker efter. Vi ska ta en titt på Nina Salminen, vad hon är för en. En närmare bekantskap med profilen. Det är ju väldigt bra att vi har Facebook till hjälp, för det är lätt att klicka, det är lätt att söka sig fram, speciellt till en kyrklig medarbetare som arbetar i god tro. Vi upptäcker här att till exempel bildutbudet är lite konstigt. Vi hittar här en väldigt typisk bild om ens klädsel, eller kanske inte ens så väldigt typiskt för att vara kyrkans medarbetare. Sen har vi en märklig bild från något resemål med en mur, och det här passar då kanske inte riktigt ihop. Om vi tittar på vännerna så upptäcker vi att det inte finns några. På hennes vägg hittar vi inte heller särdeles mycket. Och senast nu borde vi kanske bli lite fundersamma. Hur ska vi ta reda på om det här är en påhittad profil eller inte? Det finns faktiskt ett jätteenkelt sätt. Det går ut på det att vi kan utgå från hennes profilbild. Och profilbilden kan vi ta en skärmdump av, eller vi kan ladda ner bilden till vår dator. Och då vi har gjort det ska vi gå till Google. När vi är här på Google så är vi ju vana med att vi söker text med hjälp av text. Under fliken bilder så kan vi söka bilder med hjälp av nyckelord i textform. Men det som kanske få vet är att vi kan söka bilder med hjälp av bilder. Har vi alltså en bild på en tomat så kan Google tolka det till en tomat och söker motsvarande tomatbilder. Om vi har kopierat länken från Ninas profilbild så kan vi klistra in det här. Om vi har laddat ner hennes bild för att söka en motsvarande så laddar vi upp den här, och det ska vi göra just. Här har vi alltså Ninas profilbild och den laddar vi upp till Google. Vi får 132 resultat och här börjar ryska ord dyka fram, och vi kan då konstatera att Nina Salminen är inte Nina Salminen utan hon är en rysk modell. Och vi kan dra slutsatserna av att Nina Salminen inte existerar. Och hennes
händelser, hennes berättelse existerar inte heller. Efter att det här hade avslöjats hade Buddha gått vidare till kyrkan och på kort tid har det kommit information om att det är falsk information. Det finns ingen Nina Salminen som arbetar hos dem och de har ingen verksamhet i Torneå överhuvudtaget. Allt detta var falskt, det är lätt att gå på det och därför är det desto viktigare att du tänker efter nästa gång innan du delar information. Under hösten 2015 ska ett lagförslag gå igenom där det blir olagligt och straffbart att skapa falsifierade profiler som just denna.